Ja, streamingsbolaget Viaplay fortsätter rasa efter måndagens vinstvarning och vd-byte. Vi har nu fått hit fotbollskrönikören Olof Lund som skrivit en hel del om Viaplay de senaste dagarna. Varmt välkommen hit! Tack! Ja, du, vi ska vara tydliga med att du jobbar då för huvudkonkurrenten för Viaplay, C More, och du skriver även kröniker i Dagens Industri. Men om vi, om vi börjar där då, med, med din egen arbetsgivare C -more. är det risk att Även C står inför de här problemen, ett liknande scenario som, som Viaplay har gjort nu. Jag vet ju att de har kommunicerat, att de kommunicerar de vid sidan, eller liksom på sitt vanliga rapportdatum. Och där får man ju vara ärlig och säga att det är inte så att jag sitter på den kunskapen. Däremot så tror jag inte att det är något hemligt att liksom när säsonger tar slut så är det klart att en del prenumeranter, abonnenter säger upp sina abonnemang. Och att Det är ju ingen hemlighet eller att TV4 aviserade ett stort sparpaket. Liksom. För det är massa saker som händer i samhället nu förutom den ekonomiska krisen. Folk tittar inte på linjär-tv på samma sätt. och Det gör att saker och ting, intäkter försvinner och så. så att Mediebranschen i stort är ju i omstöpning och även vi och även Discovery, Warner Discovery har ju på något sätt köpt rättigheter. Warner Discovery gjorde ju väldigt offensiva satsningar från 2014-2015 i Norden och utmanade det där via play, men har ju nästan ingenting kvar. De lämnar inte ens ett bud på den danska fotbollsligan som de nu sänder. De enda lokala stora rättighet de har kvar är allsvenskan i, i Sverige men annars har ju de skalat ner helt, till och med sålt visningsrätten till C Telia och till andra aktörer. Så att eh, eh, Det är en omstöpning av marknaden som sker i stort. Vad är det enligt dig som gör att vi är där vi är idag då med ett sånt enormt kraftigt ras för ett börsnoterat företag som, som Viaplay och, och hela diskussionen kring rättigheter och kostnader. Ja, men om vi börjar med rättigheterna så kan man ju konstatera att Norden är ändå en rätt liten marknad. Det var tre stora aktörer som har krigat på något sätt. Viaplay, som du heter nu, det är Discovery när de kom in och tog över gamla Kanal 5, SBS hette ju det. Och sen då TV4 som ju köptes upp av Telia 2019 men affären gick ju inte igenom... Nej förlåt. <hör> köptes upp 2018 men affären gick inte igenom för 18 år senare, Slut på 2019. Under den tiden visste ju via Play att Telia kommer vilja köpa sporträtter, då gick de offensivt in. Så att Det är ju det som har gjort den här kapprustningen mellan tre aktörer på en rätt liten marknad. Det har skapats en bubbla skulle jag nog säga. Och Det är alltid lättare i efterhand att se den här bubblan, men att priserna bara har gått upp, att kanske Premier League och Champions League har gått upp med tio gånger på tio år, då förstår man kanske att det är en bubbla. Samtidigt när det gäller Viaplay så har ju flera banker och analyshus... Nu, nu sänker de sina rekommendationer och riktkurser kraftigt men vi har också sökt flera analytiker men ingen har då velat kommentera det här faktumet att, att många rekommenderade köp av Viaplay så sent som ja, häromdagen. Hur kunde analytiker av det här bolaget missa det här så, så grovt då? Nej, det är ju otroligt pinsamt för om jag var analytiker med ansvar för Viaplay så hade jag ju tyckt det var otroligt pinsamt för de har inte gjort sitt jobb. Antingen har de inte fattat vad det är de kollar på. Ett streamingbolag som då både expanderar internationellt och köper mycket rättigheter i Norden. Antingen har de inte fattat eller så har de inte gjort jobbet. Det är kanske en kombination. Tittade man i Viaplays årsredovisning så kunde man se för ett år sedan att de de närmaste tre åren skulle betala 31 miljarder kronor i rättigheter. Till i år med tre år, alltså från då årsskiftet, så skulle de upp med 38 miljarder på tre år. Det förstår ju alla att om man räknar baklänges så är det svårt att få det att gå ihop. och Jag tror att det är en fara att kanske analytiker inte förstår vad rättigheter är. Är det en skuld eller är det en tillgång att man köper rättigheten? Liksom hur ska man värdera det? Men det är klart att det är en skuld. Och en svårighet, som, eller en svårighet för analytiker är ju att när Viaplay eller Cmore köper en rättighet så kommunicerar man inte värdet utan det är hemligt. Det gör att det är klart att då är det ju svårt. Då får man ju leta så här som jag letade upp i, i Viaplay. Ja, samtidigt press läser du det ändå på en rad där och, och lägger ihop pusslet. Ändå kommer det som en chock hos banker och analytiker. Ja, nej men jag, de har inte gjort sitt jobb helt enkelt. Det, det är ju bara enkelt, det fattar man ju själv. Eh, alltså, det, det är ju inte så att om nu pressmeddelandet kom i måndags 02.00 så är det ju inte så att det hände mellan söndag och måndag. Vad jag vet så har det varit krismöten i flera veckor och man kan ju bara säga vad fick de på årsstämman den 16 maj reda på? Alltså tre veckor sedan, när ledning och styrelse får ansvarsfrihet och det är business as usual. Tre veckor senare, går, eller mindre än tre veckor efter det, så går VD och det plötsligt reviderar allt. Ja, då har ju inte analytikerna har inte gjort jobbet och jag får ju vara kritisk, vi journalister har inte heller gjort jobbet. För att informationen har ju funnits där. Jag menar de har ett oerhört högt PE-tal. Ett av de högsta på börsen. Och vi, visste man att expansionsplanen byggde på att ta en position som kanske 3 fyra i Storbritannien, USA, så förstår man ju att det kan ju inte betala rättighetsköp i, i Norden. Där man ju då har gjort, investerat i Premier League, i NHL, Formel 1, landskamper. Eh, VM för damer i sommar, alla handbollsmästerskap, alla VM på handbollssidan för herrar och damer fram till 2031 i Norden. Eh, hela det här skidpaketet, det som man tog från EBU, SVT som var Vinterstudion, det tog man ju på fem år. Så det är klart att man har gjort otroligt offensiva satsningar och ska jag ska så att det har Discovery Warning gjort och vi gjorde det med SHL och eh, Champions League inte minst, som ju där vi Eh, drogs med i den eh, bubbla eller vad det var. Så att om man tittar på alla affärer som gjordes 2020 eh, när Champions League, Premier League, Formel 1 och annat såldes eh, så inser man att eh, då borde man förstått eh, det här med bubblor men det, det gör man ju uppenbarligen inte. Nej, du är inne på det här kostnaderna har ökat enormt, framförallt de stora internationella rättigheterna som, som Premier League som du var inne på där. Det tas ut i form av dyra abonnemang mot kund. Många betalar ju 500 kronor i månaden eller mer. För det räcker jag inte. Nej, man, speciellt om man plusar ihop flera abonnemang. Men hur ser du på den affärsidén då? Är den hållbar? Nej, men den är ju inte hållbar, det ser vi ju nu. Alltså, facit får vi ju här att folk faktiskt börjar titta på Viaplay och eh, ser att de har då bundit upp sig så mycket i rättigheter. Och, eh, de omsätt... alltså, det är svårt för dem att få någonting över om man kollar deras omsättning. Så ser man dessutom deras börsvärde nu på 5 miljarder och inser att de på tre år ska ut med 38 miljarder i, bara i rättigheter. Och de är, det står dessutom lite i den fotnoten att de är i euro och dollar. Det kanske också påverkar, framförallt i Norge och Sverige där ju Viaplay finns och där man eh, ska liksom finansiera det. Och även om man har gjort prishöjningar så har man inte gjort prishöjningar som motsvarar ökningen. Någonstans 650, 650 miljoner kostade Premier League om året i Sverige. Eh, före 2022. Från eh, augusti 2022 sägs det runt 1,5 miljard per säsong. Det vill säga mer än en fördubbling. Men priset har ju i Sverige bara gått upp med 100 kronor, så har man tagit ut lite mer på operatörer. Men alla som kan matte kan ju räkna upp att ja, jag höjer med 20 procent priset, men det har gått upp med 130. Ja, till och med du och jag fattar att det går inte ihop. Och vad händer nu då? SCBs analytiker menar att långivarna kommer att ha svårt att smälta de här accelererande förlusterna i de här internationella verksamheterna som du var inne på. Analytiker talar även om att det kan krävas en ny emission. Finns det några andra sätt? Kan man sälja av rättigheter nu eller hur kan man komma runt det här? Ja, du kan definitivt sälja av rättigheter. Sen är det klart att då handlar det om att cut your losses. Det är ju, du kommer aldrig få betalt för vad du fick. Alltså, mediamarknaden är ju i Kris i Norden. Jag tror att om ett år så kommer inte mediemarknaden se likadan ut. Det kanske är konsolideringar, kanske är det, kommer det in någon internationell aktör. Amazon, de gjorde en jättegrej i Frankrike när franska ligans medieavtal havererade, köpte det för en fjärdedel. Emission är ju naturligtvis en väg för, för Viaplay. Och Det ryktas ju ständigt att, att TV4, där jag jobbar, Simon att de är till salu. Eh, läser man inte minst i Dagens Industri eller Dagens Media. Grejen är ju bara att ska man sälja någon så behöver man ha en köpare. Eh, och, och Det är svårt att se liksom, någon riktig köpare som kommer in i den här och särskilt... Ett så... Eh, ja men det, Verksamheter som har avtal som är rätt tunga att driva och dö. För även om du säljer av en del, jag tror inte liksom att man vill sälja av Premier League den typen av långa avtal är ofta väldigt baktunga, det vill säga att kostnaderna ökar med tiden. Så att det är en otrolig utmaning. Det är ju en spännande utnämning i Jörgen Madsen som ny vd, gammal VD. Han var ju på MTG och han var ju alltid rätt offensiv. Kanske tar han tillbaka Peter Nörrelund som är den som har sålt, köpt alla rättigheter åt Viaplay. Ytterligare en hemläxa får man säga både till analytiker och till oss journalister varför uppmärksammade vi inte mer att deras viktigaste medarbetare i princip fick gå på dagen i slutet på mars kommunicerades det och att koncernchefen Anders Jensen tog ansvar. Jag skrev det, men jag skrev det inte jättestort. Men för mig är det obegripligt. Att, så att det kommer hända saker och det är väldigt svårt att förutspå vad som händer. Det kan vara tuffa tuffa tider och det finns ju några sådana här om man tittar de senaste 20 åren runt om i Europa. antal Satsningar som gått åt peppar helt och hållet. För att man har liksom expanderat alldeles snabbt, köpt för mycket rättigheter och så kommer man inte ut dem, ur de avtalen. Kort bara på sikt då, tror du att vi kan eh, komma billigare undan för att titta på TV, på sport? Jag tror möjligtvis att man kommer komma billigare undan. Men det får ju dock flikas in att Simon som jag jobbar för har förlorat väldigt många miljarder. Discovery har förlorat väldigt många miljarder. Det är ju inte så att de här bolagen har tjänat pengarna. Man glömmer bort när vi fokuserar på Viaplay och Simon. Det är ju sälja Uefa, Svensk Elitfotboll, Premier League. Alla de har ju tagit ut de här pengarna. Det är ju inte först och främst Viaplay. Det är Premier League som har tagit ut de här pengarna. Jag tror att de som ska sälja rättigheter nu, de har det tufft. Till exempel allsvenska klubbar, de har ett avtal som löper ut 2025. De bör nog förbereda sig för att det är inte är säkert att det som man trodde var en fortsatt uppgång kommer att fortsätta. Och det blir intressant att följa Uefa har skjutit på försäljningen av Champions League. Den skulle egentligen kommit ut förra hösten, har ännu inte kommit ut. Varför? Ja, för att det finns ingen köpare. Ja, det... risken att vi inte ens får se Premier League? och... Ah, Premier League så leder på till 2028, men Champions, ja, men League, i... Champions League, Europa League och Europa Conference League, kan man ju undra var, vem som kommer ta det? Därför att där köpte ju eh, TV4, eller Telia då, med en premium för de man ville ha det. När Viaplay då tappade det så köpte de i Europa League och Europa Conference League väldigt, till väldigt högt pris. Det är inte en chans att Uefa kommer få de pengarna eh, framöver. Och, så att. Eh, Väldigt svårt att bedöma, men jag har svårt att säga att det inte kommer dyka upp någonstans. Men Uefa kommer få vänja sig och indirekt Malmö FF som fick jättemycket pengar när de spelade Champions League 2021 beroende på Telia-köpet. Den sista chansen har Häcken nu att tjäna riktigt mycket pengar för året efter kommer det inte bli lika mycket pengar för det speglar även mediaavtalet. Mm, återstår att se vad vi får se på tv. Vi framöver. Olof Lundh, stort tack för att du kom hit och snackade. Via tack.